Jag snipar, ja, jag snipar traktor. Ska du hålla fram för det på? Sniper. Vi varandra i min smoke, jag vet inte. Jag stod här och såg hela. Jag stod här, Niklas, och såg allting. Ni bara stod där och hållade runt bredvid han. Jag måste ha. Hallå, ska jag stunna då? Jag kan stunna. Han låg i orange! Han låg där! Oh my fuck! Han är mid, han är mid, han är mid, Pusha bara ner på vår mid, Pusha ner på vår mid. Jag kan ju fan skena fram. Alltså, vet du vad jag ska göra där? Så du vet om namn och feg. För deras jävla... En är blå, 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 jag behöver hjälp. Oh. Sex.